som all annan jakt så gäller det att vara uppe tidigt på morgon. Och en del jägare säger att jaktsäsongen är slut den sista februari, för då är ju i princip allt klövigt slut. Men faktum är att man kan utnyttja otroligt mycket jaktformer på våren. För det första är det otroligt skönt att komma ut en sån här vårmorgon, varmt i luften, och ja, man känner ju verkligen att man är på gång mot en ny härlig årstid. Och dessutom så gör man lite nytta när man jagar predatorer. Så kråkjakten på våren är helt suverän. Det är en spännande jaktform, det är en värdig utmanare. Och framförallt för ungdomar som börjar att jaga så är det här en kanonbra jaktform. Det är inte svårt att få jakt heller. Det är bara att åka runt till lantbrukarna i bygden och fråga om man får jaga kråkor. För då är det ingen som säger nej. Och så gör man ju någonting för viltvården också. Som vanligt så är det viktigt att ha med sig en apportör, och det har vi naturligtvis. Det gäller ju allt vilt att man ser till att få tag i eventuella påskjutet och skadat vilt såklart. Så vi ser fram mot den här morgonen med tillförsikt. Som sagt, det gäller att vara riktigt göm. Så vi byggde gömslet här på den här platsen redan igår kväll. Och uven sitter i topp, som förhoppningsvis ska reta kråkan ordentligt. Och sen gäller det bara att vänta. Får vi se. Ja, här högt som satan kom. 100 meter. Rapportören, han måste alltid finnas med. Jaktgivaren är väldigt stor där också. Vi hoppas på bara att det vanliga lugnet ska finnas och att han inte rapporterar förrän vi kallar ut honom för rapport. Han går rätt på huvudet. Rätt över oss. Nej, rätt över. Får den där. Killer. Jättebra. Jättebra. Kom. Kom. Duktig kille. Duktig kille. Ah, duktig kille. Ja, första kråkan. Man ser vad uven drar. Kråkan blir verkligen irriterad på uven. Det bästa hade egentligen varit nu att ta ner uven och sen hängt en kråka i fötterna på den. Det brukar alltid, det retar dem ännu mera. Men man kan även lägga en kråka som är död under. Det brukar också funka bra. Så det ska vi göra nu. Så slipper jag hålla på att trassla med den där uven. För den är tung att få upp där, kan jag säga. Det var ett ganska digert jobb. Men det är bäst att hoppa in i gömslet, för att än så länge så är det en stund kvar. Kaffet är otroligt viktigt. Det är inte annars, för att när man just har hällt upp koppen så kommer kråkorna. Som de gjorde alldeles nyss. Ja, någonting som alltid ger predatorernas öron är naturligtvis att härma lite harskrik och sånt. Det drar till sig allt från kråkor till räv. Och räven är fortfarande lovlig, så att vi ska köra lite med den här pipan och se om det kan dra till sig lite extra kråkor, att de hör det här. Och kanske någon gång kommer en kråka då.
ja, de flög inte ihjäl oss idag, men en härlig morgon ändå. En kråka och en kaja och frisk luft, det var vad som hände den här morgonen. Men så är det ibland. Det har varit bra flykt under någon veckas tid här, men idag var det något som gjorde att de inte flög så bra. Och det kan man ju inte veta vad det beror på. Ännu en härlig vårmorgon och dags för ett nytt försök på kråkorna. Många uppskattar att kunna åka på jakt. Jag uppskattar närheten med att kunna åka på jakt. Eller rättare sagt gå på jakt. Kråksträcket är faktiskt precis utanför huset. Det är gött tycker jag. Det viktigaste är laddat. Snart ska den här laddas. Och jag hoppas på ett klart bättre resultat än förra morgonen. Det börjar bli lite varmare luft även om det är kylslagna morgnar nu. Och kråkorna rör på sig riktigt friskt på morgonsträcket. Och även kajerna som ni hör. Så vi ser fram emot den här morgonen med tillförsikt. I takt med att morgontrafiken ökar så är UV:n på plats. Och den här ska ju då reta kråkorna så att den åtminstone, även om den inte gör utfall på huven, tar ett par varv runt så man får skottchans på dem. Det är en gammal uråldrig jaktform. Vi får se om kråkorna fortfarande vet vad en berguv är. Det gäller att man spanar in kråkorna vart de har sina sträck. Nu är det mycket hemmakråkor och det gör ofta det att det blir några stycken och sen blir det ingenting mer. Men vi har två olika gömställen så att vi testar med det här idag, så får vi se om vi tar det andra en annan dag. Men här vid ån har de varit. De brukar sitta vid de här träden här efter ån och har sträckt väldigt bra över här. Hela vårvintern faktiskt. Kråkorna är rätt hårdskjutna. Det kan bli ibland något drygt håll, så det är bra att köra med minst femmer. Gärna treer. Vi kör med femmer idag, får vi se. Kanske inte behöver ha något skott, det vet man inte. Men jag tror att vi fick upp UV nu, för de brukar komma i princip lite före soluppgången. Men än så länge var det lugnt, lite kajer som har dragit förbi. Men än så länge inget tryck på, så att säga. Men det kommer, tror vi. Start. De där var inriktade på UV, men det gäller att så fort de är hållkråkorna, de är värska. Och trots att vi har bra gömsle så gäller det verkligen att skjuta så fort man har läge. Och den här gången gick det bra. Som
kråkan läser inte luras, men en kaja har varit sur på uven och dök. Den här gången en gång för mycket. Nu kommer det två kråkor upp för det. Det är lugnt nu, men det kommer nog igång precis när solen går upp. Då brukar de komma. Så jag passar på att apportera lite grann under tiden. Vilken härlig morgon. Förvisso inte lika tyst som i fjällvärlden, men en väldigt vacker morgon. Härligt att upp på morgonen. Vi kör med efterrapportör idag och jag har en ligger i vattnet också, så den ska vi försöka hämta. Kajan, lite mindre fågeln här, också kråkan. Som sagt, inte bara spännande och rolig jaktform, utan väldigt nyttig. Det är bra. Nytta med nöje med andra ord. Där. Ibland blir det bom. Grenar i vägen. Och det skulle smälla i ett annat läge där det inte small. Det blir skit. En utav många ingredienser i jakten. Duktig kille, jättebra, toppen.